then from Finland, we have a question if the Cardento King of Diamonds makes a reward of Majewska or Per West. Satte hon flyttade till Sverige 2003, är gift och arbetade ihop med internationella ryttaren Sebastian Numinen. Hon har bronsmedalj SM inomhus 2 år sedan och för 3 år sedan i Skandinavien då vann hon 2 stycken klasser och det var verkligen hård konkurrens det året liksom alla andra år så att hon vann 2 klasser där. Thank you.